Hallå! Idag är det nationaldagen och jag ska fota med en kamera. En speciell kamera. Exakt, exakt. Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. Gon' see success. Ni get ready. You ain't seen the rest. I just wanna be the best. Sen har jag också. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it. Men också. Call me obsessive. Oh, jag lite mer att packa i detta. Exakt, men vad finns det i den här lådan då? Vi får se. Oh. 70-200. Blixt. Men mitt nya favoritoptik 11 till 24. Jag försöker lista ut filmläget i den här kameran. Det är inte alls samma knappar som min 70D, men jag har fotat med den mycket förut, men film har inte jag gjort. Jag fattar inte. Ja. Man kan se den här knappen här kanske. Ja, jag listade ut i så fall. Det skulle inte skada med lite bättre väder. Men jag tror att det kommer klarna upp senare idag mitt på dagen. Klockan är typ bara halv. Klockan bara 9. Solen är ju där. Så lite sol är det ju. Jag tror inte man ska vara för orolig alltså. Det är nationaldagen, det kommer vara fint väder. Det är ett som är säkert. Canon 11 till 24. Det är sjukt mycket vidvinkel. Det är fullformat då också, så det blir extra mycket vidvinkel än på en APC-kamera. Jag har bara fotat med den lite granna. Och idag kommer jag fota mycket mer med den, förhoppningsvis. Och så kommer jag kanske göra någon recension av den. Något av den stilen, jag vet inte än, vi får se. Det är sjukt vidvinkel alltså. Det är galet. Då kommer också frågan, blir det för vidvinkel alltså? Alltså kolla, det här linsskyddet är helt... Kolla här! Ja. Det är så coolt. Ja. Vi hörs lite senare va? Det är full rulle här nu. Jag förbereder för allting här. Jag kommer fota lite mer senare här. Och nu ska vi morgonmöte. Det blåser lite fläkten. Blåser. Some injuries mentally and physically, studied them religiously so I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory bad enough to get a C. They'd rather just go leave it be. And oh, this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action working, writing down these words. No, I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright. I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win.
I won't stop till the end, no. Till 200, 2,8, mark 2. Jag har aldrig fotat med det här förut så mycket. Men på en fullformat är det ju 70-200, men på min APC så är det ju 160 till 640 ungefär, tror jag. Eller 600, 300 någonting, 300 mm, 350 ungefär, 360 mm där omkring. Man kommer inte riktigt så nära, man får gå runt nu, men jag vill bara runt och leka lite och se, testa på. Jag menar att jag brukar inte fota med One Direct, så jag liksom, det kan någon, man kör in menyerna och sånt, men jag försöker lite efter filmläget, jag hittar inte det än. Jag vet. Och så har jag andra funktioner och sånt, jag har fotat med den återigen förut, men det var länge sedan, och nu bara testa på och leka runt lite liksom. Inget avancerat, inget liksom invecklat, nu bara liksom gå runt och latcha lite, har du liksom testa lite liksom. Så det jag vill testa då, det är 11 till 24 som jag sagt. Det är riktigt bra när det kommer till vidvinkel då, för det är mycket vidvinkel, 11 millimeter. Liksom landskap, arkitektur och sånt. Så min lilla sammanfattning för nu då, jättevidvinkel, skarpt, roligt, tungt, stort, men ljusstarkt, och man kan vara väldigt kreativ, tror jag, med det här. Om man älskar vidvinkel och vill testa på det, så är det ju ypperligt tillfälle att låna en sån här. För oss dödliga har vi inte råd med det, då räcker med Canons 10-18 mm, vilket är billigare att passa till APC-kameror. Och mycket billigare kameror. Det är bara för fullformat och proffskameror liksom. Men det är coolt objektiv. Och jag ska testa det mer. Eller, det är ingen liksom grundlig recension. Eller liksom, vi kommer gå in på detalj liksom. För så är inte jag. Jag vill bara testa, ha det kul, leka lite, latcha lite med det. Och så ta, men det är bra bild. Om det är fina bilder och det är kul, då är det bra objektiv i min bok. Så ja. Men nu ska jag möta i alla fall. Prosit. Yes, see you. See you.